Alltför många barn mister livet varje år genom drunkning. Men vi kan lära barn rädda andra barn. Lära dem att ett handtag kan rädda liv. Den kunskapen har de nytta av hela livet. De får den i Barnens livräddningsskola. Konsumentverket har testat tvättmedel. Gick det, ja? Jo, förstår du, på vita kläder. Då fick Ajax Ultra högsta betyg. Mm, färgade då? Ja, om du till exempel spelar i landslaget. Blågul. Ja, då ska du använda Ajax Color. Ajax fick högsta betyg i Konsumentverkets test. Ja, men Norge då? De har ju rött, blått och vitt. Ja, men de kan ju för fan inte spela fotboll. Extra. Plastgolv som aldrig tröttnar. Valuta, ekonomibrev, pensionssparande, lite försäkringar, utdelning före klockan 13, postbutiken, privatekonomisk rådgivning. Snälla, fråga någon annan. Jag har väl annat att tänka på. Okej, mitt tvättmedel, det måste funka på fläckar. Jag orkar inte med olika sorter. Bara ett tvättmedel mot fläckar. Förlåt, jag använder Via Total om du nu måste veta det. Mot svåra fläckar, på vit eller kulörtvätt, i alla temperaturer, från 30 ända upp till 95 grader. Nya Via Total. Miljömärkt med Svanen. Jag har så mycket. Det är ovanligt. Mm, man träffar kompisar. Jag gillar konst. Ja, men det är toppen. Förra året åkte vi till Frankrike. Jag gruvade i Bombay. Alla vinner! Det är helt suveränt. Hallå där, bakom ratten. Åk inte själv. Köp påskgodis för 29 kronor. Ägget får du på köpet. Välkommen. Oh, when you smiling. When you smiling. The whole world smiles with you, baby. Är det superduper? Nej, då är det Magic Action. Nej, det är svenskt. Och mycket bättre. Grummet snabbsoppa. Kolla vad snabbt. Soppa? Ja, det känns ju på doften. Just det. Så är det för naturen också. Wow, det är kanon för framtiden. Grummet snabbsoppa. Rent hus, ren natur. Ja, många kämparglada tävlande har passerat genom det berömda fortet ute i Atlanten vid det här laget. Och nu har vi kommit fram till det sista avsnittet för den här gången.
Men maken till gnidet lag har i alla fall inte jag sett. Det är på Gärsgården som man säger. För uppvisningen står Ebba Blitt, Stig Strand, Lotta Engberg, Peter Jisewski och inte minst Anna Bok som bollar med jättespindlar som om hon aldrig har gjort någonting annat. Fångarna.